Ja, välkommen tillbaka. Jag skulle titta på derivatan av y är lika med y upphöjt till kx. Det är den som jag skulle titta på. Y är lika med y upphöjt till kx. Så vi provar att vi har y är lika med y upphöjt till 2x. Det är den som vi ska prova. Sen provar vi lite till kanske. Så har vi f av x är lika med y upphöjt till 2x. Så har vi f av x plus h. Så får vi e upphöjt till 2x plus h. Det vill säga e upphöjt till 2x är därmed 2h. Det vill säga e upphöjt till, jag gör det där nere. E upphöjt till 2x multiplicerar med e upphöjt till 2h. Okej, så har vi limes. F prim av x nu är lika med limes. E upphöjt till 2x multiplicerar med e upphöjt till 2h. Subtraherar med e upphöjt till 2x. Dividerar med h när h närmar sig 0. Faktoriserar vi så har vi e upphöjt till 2x. Så har vi e upphöjt till 2h. Subtraherar med 1. Dividerar med h när h närmar sig 0. Vi kan flytta den där på före limes. Därför det har ingenting att göra med h. Så har vi e upphöjt till 2x. Limes. E upphöjt till 2h. Subtraherar med 1. Dividerar med h. När h närmar sig 0. Och då den här. Kommer ni ihåg att när vi har limes. E upphöjt till h, subtraherar med 1, dividerar med h, när h närmar sig 0. Vi fick leta efter 1 ju. Ska vi titta om den här också, om vi kan leta efter att om vi får y är lika med 2,700, vad sa vi nu igen? Y är lika med 718 ungefär. Om vi kan få att om den här, hela den här, är lika med 2 när vi har, och får vi den här som är 2,718. Vi ska titta. Okej, så vi gör exakt samma som vi har gjort innan, men nu har vi x upphöjt till 2 multiplicerat med den. Sen dividerat med lika många då, 0,00001. Om vi får exakt samma som e är ungefär när de får den här. Det betyder att den här är lika med 2. Så ska vi titta. Draw. Jag har förberett mig, så gesåll. Och sen intersection. Så får vi att den här basen, den här ax som vi har här nu, motsvarar den där. Motsvarar 2,17. Så det betyder att den här delen, den här hela den här, är lika med 2. Det vill säga, om vi fortsätter i den här då, f' av f' x nu, är 2 multiplicerat med y upphöjt till 2x. Du kan fortsätta om du vill. Eller vi kan fortsätta. Vi gör på nästa. Y är lika med y upphöjt till 3x den här gången. Vi förväntar att y' på den är 3y upphöjt till 3x. Det är den som vi förväntar enligt den som vi har fått innan. Alltså när vi har exponent 2, så k är 2, så fick vi 2 där nere också. Ska vi titta. F av x är lika med e upphöjt till 3x.
av f prim av x. Nej, inte f prim, förlåt. F av x är därmed h, så får vi e upphöjt till 3 multiplicerar x är därmed h, som motsvarar e upphöjt till 3x är därmed 3h, som motsvarar e upphöjt till 3x multiplicerar med e upphöjt till 3h. Det är potenslagare det. Okej, då får vi f prim av x eller e prim, så har vi limes av e upphöjt till 3x multiplicerar med e upphöjt till 3h, så drar jag med e upphöjt till 3x, dividerar med h när h närmar sig 0. Vi faktoriserar som vi har gjort innan, så har vi e upphöjt till 3x, så har vi e upphöjt till 3h, så drar jag med 1 dividerar med h när h närmar sig 0. Förenklar vi ännu mer, e upphöjt till 3x, limes, e upphöjt till 3h, så drar jag med 1, dividerar med h, när h närmar sig 0. Och då, vi hoppas att den här hela, när vi får e är lika med 2,718, alltså när vi får den här basen, e, eller x i min miniräknare, så får vi 3. K är lika med 3, alltså den här blir lika med 3. Så om vi ska ta fram min miniräknare, så exit säger vi. Den här gången så tar vi 3, det blir 3. Och även den här gången tar vi det här 3. Och så gesold en gång till. Och då fick vi fortfarande samma sak där. Och får vi e är lika med 3. Alltså k är lika med 3. Så det vill säga att den här är lika med 3 hela. Så att vi har f prim x är lika med 3 upphöjt till 3 multiplicerar med e upphöjt till 3x. För att sammanfatta nu, om vi har f av x är lika med e upphöjt till kx, då får vi f prim av x är lika med k multiplicerar med e upphöjt till kx. Jag kan för sammanfatta en gång till. Om vi har f av x är lika med c, alltså vi har konstant före e upphöjt till kx, då får vi f prim av x är lika med c multiplicerar med k multiplicerar med e upphöjt till kx. Kom ihåg att den här k som vi pratar om här har ingenting att göra med k-värde eller lutning i tangens. Det här är helt annat. Det är bara konstant vi pratar om här, som kallas k. Och i min nästa video, då går jag igenom alla exempel i boken på en och samma video då. Sen efter det blir alla uppgifter i boken. Vi ses då.